matchningen fungerar. Då tänkte jag gå in på vad är yrkeshögskoleutbildningar? Är det många av er som har en god kännedom om det? Ja. Okay. då ska jag prata om vad det heter. Okej. För att en yrkeshögskoleutbildning ska finnas så ska den ha en stark efterfrågan. Inte bara en efterfrågan, utan en stark efterfrågan. Till och med när vi beslutar om utbildningar så är graden av behov av den här utbildningen, av den här anordnaren på den här platsen, i den här omfattningen som är viktig. Stark arbetslivsförankring är en förutsättning för att en yrkeshögskola ska kunna fungera. Ett minimum för sig. Innehållet i en utbildning ska vara relevant. Den ska leda till en yrkesålder den är tänkt och den ska också ligga i framkant på vad som helst nu och inom en snar framtid. Vi ska också titta på var är det som den här utbildningen ska finnas som plats ur ett regionalt perspektiv. Vi har studerande. De studerande är äldre. Snittåldern att gå in är 30 år. Det är många som behöver ställa om, som vill ställa om som vuxen. Jag kommer in lite mer på det också. Resultat är en förutsättning. Än så länge kan vara ett fragment av vad resultaten kommer att bli inom högskolan. Det tar tid innan man kan mäta det. Just nu så är det 86-87% får ett arbete efter 88% av dem får inom yrket som det är tänkt. Till viss del eller helt enkelt. Okej resultat. Eller det är bra resultat. Men de kan nog bli ännu bättre fram. Man kan säga att metoderna kan variera men det är resultatet av outputen som är viktigt. Det här är den här heliga fyrklövern som är förutsättningar för det. Man ska ha lite siffror. Arbetsgivarna är naturligtvis oändliga, men det är flera tusen som finns i de här utbildningarna, i ledningsgrupper och via företag. Anordnarna, det är ungefär 250 anordnare i 146 kommuner. Det är myndigheten som då är 100. Det är studenterna som är 45 000. Ungefär en tiondel av det. Och vad ska då arbetsgivarna göra i det här systemet? Ja, vi brukar prata före, under, efter. I teorin så ska det vara att arbetsgivarna säger att vi behöver det här. Vi går till en utbildningsanordnare som kan bedriva det. Anordnaren går till myndigheten och säger att vi vill ha det här. I bästa fall säger vi ja. Studenter går den. Och sen går de till arbetsgivaren och går. Det är liksom cykeln som är tänkt. Men när de är innan för att man ska vara med att identifiera och initiera behovet av utbildning som kommer till. Du ska vara med och anta studerande för att hälften, drygt hälften av ledningsgruppen i varje utbildning ska vara arbetsledarrepresentant. I utbildningen ska du dels vara ledningsgruppen. Du ska vara LIA-företag som tar emot LIA-företag, vet ni vad det är? Det som inte vet så är lärare i arbete, faktiskt arbete ute på en arbetsplats. Man ska vara med i utbildningen utan att man från början har kring att säga att här behövs för att vi ska få ställningskompetenser. Så ska man utbildning under en gång och under ens gång och se att men, här behöver vi utveckla och det här behövs. Och så examinerar man den och ser. Anordnarna ska säkerställa att utbildningen bedrivs på ett kvalitativt sätt, på en rätt nivå. Och att det blir det som det är tänkt. Studenterna, deras roll är naturligtvis att vilja gå en utbildning, fullfölja och ha inflytande i utbildningen. Myndighetens roll då är att bedöma de här perspektiven. Vi måste bedöma hur starkt
som Lars har pratat lite grann här om högskolan, så tänkte jag bara lite kort nämna skillnaderna, eller de stora skillnaderna. Och det är naturligtvis att vi pratar om att fokus är totalt på att hindra arbetslivskompetens. Och där är vissa delar också i högskolan, det skulle jag absolut säga också. Och man kan säga att skillnaderna här är inte alla andra utbildningsformer. Här är arbetsmarknadens perspektiv som är det som gäller. Det är inte alls det studerande. Förutom att den studerande perspektiv är att man vill gå den, det ska ha god kvalitet och att man ska få det som det tänkt. Men i övrigt så är hela processen inte så arbetslivet. De är kortare, snitt på 2 år. 6 månader uppåt. Och att det är väldigt mycket LIA. Det är ungefär 25% som är LIA. För att få den här förankringen, men jag måste lämna det här i praktiken för att kunna gå ut. Skillnaden här också är att när man har gått en utbildning ska man direkt kunna gå in i arbete. Flexibilitet. Behöver jag förklara bilden? Försvaret hudsalva. Det kan vara både läppar, det kan vara skidor, det kan vara den flexibiliteten som jag på något sätt känner tecken för utbildningsformen, på gott och ont kan man säga, men det är ju då att framförallt vilken kompetens behövs, det som vi pratar om, vilken omfattning och vad. Det kommer även in flexibla utbildningsupplägg och upplägg i det här, då tanken är att arbetsgivaren ska få det man behöver i en stor grad, och det utbildningen bör ju många gå ut för att kunna gå. Och då är det så att det behöver vara en anpassad form, pedagogik, för att vi ska också leverera det. Det lät lite luddigt, men jag kan ta ett exempel. Är det nu så att jag kan ta några exempel. Dels så, jag pratade med en anordnare i Kalmar som sa att här behöver vi produktionstekniker. Men vi vet att det inte är så många som kommer söka det. Det finns inte den mängden här nere. Vad ska vi göra då? Men det finns nog liksom närområdet. Kanske inom 20 meter av oss kan vi hitta studerande. Hur ska vi göra? Det är kanske inte en bunden utbildning den bästa. För att arbetslivet ska få det. Då kan man fylla den utbildningen med fler genom att titta på andra alternativ. En annan flexibilitet är ju då att det finns som sagt utbildningar i 146 kommuner. Innebär att det lokala arbetet kan ha relativt, lokala och regionala arbetet kan ha ett stort påverkan på vad som kommer till. Det ska finnas där det behövs. Och skillnaden mellan yrkesskola och andra former av matchning, man ska göra för att kalla det, är det nu så att det inte behövs en viss kategori, så kan vi ändå driva en utbildning om det behövs på ett visst ställe. Eftersom vi vet att flyttningsmönstret funkar inte riktigt. Men arbetslivet behöver det. Återigen, arbetslivets fokus. Jag pratade med Region Norrbotten. Och då sa de att vi har problem här uppe. Att vi är inga som söker utbildningen. Det är många, man är inte beredd att flytta. Det liksom finns där en Boden som är inte beredd att åka från Ljubben och så vidare. Och där tror de tänkte till att titta mycket mer på distansutbildningar för att kunna hitta att titta olika lärplattformar om man gör samarbeten och inte. Så att det flexibla lärande är en förutsättning för att det ska bli en bra match. Ja, det här är väl vi brukar kalla spetskompetens som ett helhetsbegrepp. Här har vi några exempel på yrkesroller. Kompetensen ska ligga i framkant. Det vi har längst upp till det är anläggningsdykare.
anläggningsdykare ska inte bara kunna dyka i en anläggning. De ska dessutom kunna vara specialister på spetsa under vatten. Helikopterpilot. Fisk- och skaldjursodlare ner till vänster. Och sen så har vi längst upp till höger affärsinriktad redovisningsekonom. En räntkoordinator längst upp till höger. Och en applikationsutvecklare för mobila enheter. Vi är inne lite grann på att på väg att måla upp en bild som man snart får märka. Men som sagt, det är en stor bredd. Det leder till 230 stycken kontroller för den här olika utbildningen. Om jag målar upp den här bilden. Jag kan säga att det var det som var Per Stjuter som sa i rapporten att om 16 år så kommer hälften av de yrkesroll som finns idag försvinna. Och då kan ju IH vara en del i det. Och då kan man tänka att de behöver vara framkast. De brukar prata om att det fanns någonting före internet och efter internet. Det fanns någonting före och det fanns någonting före mobiltelefonen. Det fanns någonting före och efter smartphones. Och det går snabbare. Det kan handla om vad gjorde arkitekter och marknadsförare innan CD-visualisering. Det är lite paradigmskift. Så att man kan säga att behovet av utbildningar av kompetens är alltså djupare men även bredare. Och i det här så behöver vi ha tillsammans med arbetsgivarna till en bra omvärldskoppling. Och det är därför vi finns. Här är samma tema. Det här är ett begrepp som i den här Kyle Stutis rapport Framtidens vuxenutbildning som vi kanske har sett. Rapidly changing, increasingly complex. Som handlar om att yrkesroller förändras. Kompetenser har förändrats inom yrkesrollerna. Och det är sånt som vi måste ha koll på. Och vi kan ha koll på det för att vårt arbetsliv, för att en arbetsliv finns representerade i utbildningsformen som gör. Är det ändrade kompetenskrav så ska vi hänga med. Kanske vi till och med ska göra en utbildningskatalog för 2030 om det nu är hälften eller så. Om 16 år. Kanske till och med den ska lägga in hur utbildningen ska bedrivas om 16 år. Klassundervisning kanske inte finns. Lärplattformar kanske inte man har talat om. Och när vi kommer göra det så sitter ni i experterna på området här. Så vad vi behöver göra är att när jag kommer till det sen, vad vi behöver göra är att hänga med. Det skulle vara spännande, det kommer säkert inte göra det, men det är spännande tanken. Och där har vi fördelen att vi har 5000 företag som sitter i ledningsgruppen. Så kan vi göra. Utmaningar, då är det egentligen utifrån utbildningsformen. Ni känner till att det är en liten udda fågel i utbildningssystemet att vara så marknadsfokuserad. Och det är i sig en utmaning. Klarar Sverige en så pass flexibel utbildningsform? Vi skulle förvilja de utbildningar där vi vet att det behövs. Vi har korta perspektiv på grund av de här trenderna. Utbildningsanordnare och lokala arbetsgivare som finns i ledningsgruppen har de klara av att de inte får bedriva för att det behövs bättre än andra sätt. Då har vi det länet kvar en glad. Branschen är glad om inte de arbetsgivare. Klarar vi att fånga framtidens kompetens? Ja, vi måste göra det. Vi måste hänga med. Det är en sån flexibel form som är så hanterbar, kan man säga. Måste vi.
Du behöver, man kan säga att inom högskolan så är det från 2010 till 2014 så har distansutbildningen ökat från 11 till 17. Säger oss inte så mycket egentligen, för vi är så pass stela, stelt verktyg, man får välja distans eller bunt. Men det finns väldigt mycket däremellan. Vi ser väldigt mycket stel i distans. Så det blir kanske ingenting. Utan inte vad som är rimligast. Men det är en trend i alla fall att man nu blir på många olika sätt. En annan utmaning i det här är ju att vi kanske på mer effektiva sätt kan ha nya målgrupper. Det är inte det. Vi kanske hittar då i Norrbotten som är småbarnföräldrar som inte kan leta av tidigare. För att hitta andra. Vi kanske kan hitta den äldre personen som behöver ett byte i livet. Som jag. Jag sätter ditt byte av. Jag har ju lite långsökt här, men vi har en pensionsåldersutredning så att vi ska jobba längre. Det kommer fler biten i yrkesroller. De som arbetar kanske måste utveckla sin kompetens eller lite mer här. Kan vi göra det på annat sätt? Ett problem är att yrkesrollen är järnkram av politiker och av lärarorganisationer och så vidare, vilket gör att vi kan komma med en massa saker som inte har tänkt. Ärligt, om vi tappar det här fokus. Och med det så vill jag ge ett annat exempel på att det kanske, när jag pratar väldigt mycket framåt och nytt och spännande och så vidare. Ett annat framtidsyrke kan vara precis tvärtom. Urmakarskolan att hantera den gamla klockan. Det är framförallt. Jag ställer på dist och alkoholister. För det tänder vi här också. Nu har jag pratat lite generella drag, så jag kan tänka mig att ni kanske har lite frågor som är mer specifika.